Om 10 år är jag rik och har flyttat ifrån kylan i Sverige till Hawaii. Jag har vunnit på lotteri och är numera miljonär. Vi bor ett stort hus precis bredvid vattnet. Jag har även skänkt bort en stor del av mina pengar till mina vänner och min familj. Jag ägnar en stor del av min fritid till mina intressen, till exempel att rita. Det första jag köpte för mina pengar var en helt egen vattenskoter som jag alltid velat ha.